Svultit medvetet har jag gjort. Jag har fastat i 3-4 dagar. Nej, hedersbror, den där fick du visst om bakfoten. Alla vang, det betyder till anfall, framåt, belegra fästningen. Ja, visst, fan, det är begripet, ja. Jag fick det här utav teknik-Johan för några minuter sedan. Rätt kaliber 5,6, 22 lång. Var hittar du den? I förrådet, bakom några burkar nu. Mm. Visst minns vi rubrikerna både från skandalerna och framgångarna. Och på senare år har ju Per Oscarsson blivit riktigt folkkär genom bland annat sina tv-roller. Bäst trivs han på sin gård i Västergötland. Men folkskygg är han inte. In i Skara är han en välkänd profil. En mytomspunnen kändis. En populär person. Tack. De biter. Men då, nej, de biter inte. Nej. Nej, det gör de inte. Men ibland går det väldigt fort. Du tror själv på myten om dig själv, menar du? Ja, men ibland... Ja, ibland tycker jag nog att jag är trevlig och sådär och skojigt. Och tänker ofta på min pappa som sa att det är synd pojk att du inte har någon humor, sa han. Men jag tycker nog att jag är ganska lik honom och har rätt mycket humor och mycket av honom som går igen där och så. Men nej, så, jag vet inte, det har väl... Men det var fräckt att säga, tycker jag. För vilket då? Att du inte hade någon humor. Nej, men det förstår jag så väl, för att jag, det var ju då i de mest... Då under 60-talet, det var så mycket där som hände, konstigheter. Jag hade så mycket konstigheter för mig. Och sen har det inte varit några sådana stora skandaler. Det har det inte varit. Att mamma och jag har varit osams ibland. Skilså, men det har inte varit sådana offentliga skandaler. Tyvärr ska jag inte säga, men alltså, lyckligtvis. Men, du körde ju mig till skolan ibland och då var det ju... Då fick man ju höra ibland liksom... Åh! Det är han som har strippat Ylans. Ja, just det. Ja. Men då hade ju den mesta vreden hade ju lagt sig i riket. Det var ju först uppdelat i två hälfter. Den ena som ville min död och den andra de var ju många var ju väldigt likgiltiga, de var tysta så man hörde inte av sig, så men andra var ju, tyckte det var jättefint. Men det är ju konstigt att det fortsätter än idag. Att folk, när man möter människor på stan och så vidare, folk kommer fram och säger Åh Per, jag glömmer aldrig när du var i Hyllans hörna. Än idag. Jag var så fördomsfylld själv i den här tiden. Jag var inte alls på något sätt frigjord. Det var bara det att det var en nyfiken. Det här var bara en rolig grej som jag tänkte mig. Det skulle ske, för jag tänkte det blir varmt efter den där rustning jag har. Och tänkte, då tar man av sig så där och sen så... Så tar man också det, kan man fortsätta då? Kan man fortsätta? Det är så här som ett klåfingret barn som alltså tänk om man skulle se. Tänk om sen hyla naken. Jag tycker det är jättebra. Det är liksom... Speciellt i och med att det var en sån vettig form av sexualundervisning när man har gått i en katolsk skola och försökt att få lära sig därifrån. Där... Du har gjort det? Ja. Men det fanns ju något för det fan i det där, för du hade väl minst... Två, kanske tre par kalsonger på det. För det måste ja, det är många fler, många fler hade. Och ingen annan mer än jag visste om vad som skulle ske. Och Boman sa när jag kom hem från den hyllan så var pappa, ropade han från fönstret där i huset. Där, jag trodde du skulle visa pillesnoppen. Ja, det trodde vi alla. Ja, jag visste inte själv förstå. Jag visste inte själv vad jag skulle göra. Nej. Det var man med. Men det var... Tack och lov att det var någonting som sa nej för fasen. Alltså jag tänkte att de vrider undan kameran, tror jag. Men det fanns någonting som sa till att det här gör man inte. Så jag vet. Men sen så bad jag då i hyllan efter det här att jag ville på något sätt
rehabilitera mig på något sätt. Jag vill fortsätta, för det var röda cancerfond eller var röda fjädern. Mm. Jag tänkte fråga mig, jag kanske kan göra någonting gott här. Jag ska inte då kompensera det här. Då ville de inte ha mig. Nej, men det är det jag menar. Hur kändes det? För ja, det kändes ju svårt. Men samtidigt så var det också en sorts motsägelselust som väckte en sån opposition, kraft, sådär. För jag fick också mycket, mycket positiva svar också. Mm. Och det hela var bara egentligen bara för att jag skulle bara en liten grej som man skulle göra lite chockad så. Lite löjligt, och så blev det en sån där som man liksom en slängde, och så blev det jäkla hallå. Men hur kom du på den här idén att du skulle flytta ut på landet då? Överhuvudtaget? Stadsbarn? Nej, men det är väl somrarna hos min fastor och farbror i Västmanland som ligger i botten där. Men jag tror också det har att göra med min karaktär. För att tidigt så var ju skogar och berg och sjöar, det var ju en frihet att leka och gömma sig och jaga och sånt där och leva, kompensera det liv som jag tror att jag förlorade i det sociala i mig, att min mamma dog. Jag har en sån där djärv teori om att, jag menar, skulle man fråga min mamma om det hade varit möjligheter, har ni uppfostrat era två små barn här på samma sätt, på samma kärlek? Så absolut, absolut. Hon skulle säga på det sitt tyska, för hon var tyska. Naturligt, naturligt. Ja, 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 jawohl. Was meinst du? Was meinst du? Men i något tillfälle så hände det i vårt liv, min bror Schmidt, att hon vid något ögonblick sa någonting som uppfattades av min bror på ett annat sätt. Han skrattade till. Han såg lite gulligare ut och lite rundare. Och sådär, så. Och sen var det kört på något sätt. Alltså, sen nästa gång så var det så hon hade det i minnet det här, att det var lite lättare att få kontakt med honom. Och det blev alltid så att han fick lite bättre. Kanske då en aning så, fast hon inte själv märkte det. Och det ser jag också på fotografier. Han skrattar och så där, han sitter med händerna mellan knäna och skrattar så att hela himlen kommer till honom. Och jag sitter mera dunkel och liksom insnörd i mig själv, lite förvånad och lite rädd för fotografen och så vidare. Så jag tror redan där det började. Att jag gick lite för mig själv, alltså blev lite bortstött så. Men sen när min tvillingbror växte upp, alltså, så följde han mera med de jämnåriga. Jag drog mig därifrån, för de ville ju inte hålla på att leka indianer och cowboys och sånt där med kottar och sånt där och låtsas som man dog och sånt där i skogarna. Utan då fick jag gå till... Nej, det var barnsligt. Ja, det kom ju flickorna in där och så var fotboll och sådär. Ja, visst. Mm. Så då fick jag välja de yngre barnen. Jag har alltid varit en då som jag kunde dominera. Mm. Och sen så vid 17 års ålder, då hade jag ännu inte blivit kanadensisk skridande polis, eller King vid gränspolisen, eller Blix Gordon, eller Huey Louis, den bruna bombkastaren som fanns på den tiden och så vidare, som jag drömde om. Utan då upptäckte jag vid ett tillfälle då, någonting som lät så förfärligt tråkigt, en diktläsningskurs. Visserligen var bra på att läsa innantill och sånt där, jag kunde läsa högt och sådär, kanske nyansera så. Men jag tyckte om kamraten, klasskamraten, så han tog mig med till den där kursen. Men där upptäckte jag att det fanns ett yrke för fantasi. Det här är ingen aning om. Hade du varit på teater någon gång då? Ja. Två gånger. Hade du sett, kommer du ihåg det? Lille Petters resa till månen. Ja. På opera. Men det var inte mycket. Jag kommer ihåg en grön ollonborr. Ja. Och sen så var det någonting som var förfärligt tråkigt. Jag satt på tredje raden. Det var en sån här skolteater. Det hade jag enbart valt för att då slapp man sista lektionen i skolan så där, för att hinna till den där. Åka in till stan och gå på Dramaten. Och se något hemskt tråkigt. Det var en Shakespeare.
Och det visste man ju inte vem det var. Och det var någon kvinna med en märklig röst. Det var inga tidblad. Inte visste jag att hon var någon stor skådespelerska eller någonting sånt där. Hon var inte någon sån här som Jeanette MacDonald och Nelson Eddie eller sånt där. Eller de här brudarna, som västernbrudarna nu vad de heter. Som pratar och undligt på vers. Så aldrig mer vill jag gå på teater. Aldrig mer. Så jag slutade. Hellre att lida då den sista lektionen än att gå på konsert. Tråkigt. Men där på den här, det har jag egentligen talat om så mycket, men det är så skojigt ändå, för det var ju ett märkligt ögonblick i mitt liv, för det vände mig. Så där vände det hela. När vi satt med de här 20 stycken finniga rödmosiga pojkar, och var ju en och annan flicka också i den där lilla sal, skolsalen. Och så satt en liten man vid katedern där, han var skådespelare. Han var så oerhört liten, och så var det, hade alldeles för stora kläder. Det var på den där tiden, det var hans svingpjattar. De var sociala, delades upp i svingpjattar och nalensnajdare. Det var arbetarklassen, där han var borgerligheten. Och han hade någon sån här borgerlig, alldeles för stor kavaj, någon sinens slut för naken kvinna på och sånt. Och så att ni ska inte, och han sa så, ni ska inte tro att ni sitter här och ska bli skådespelare. Titta på mig bara så. Och vi tittade på honom, vi förstod just absolut ögonblickligen att man inte skulle bli. Han var ju ett slående exempel på varför man inte skulle bli skådespelare. Det var ju ingen John Wayne, det där inte. Men Karn, det hade han säkert gjort flera gånger, men han hade någonting, han hade ett trumfkort i skjortärmen. Så han, vid något tillfälle där i det pratet och inledande pratet, så ställde han sig upp för att visa ändå att det fanns någonting. Och läste den här clown, klopp och pisk utav Gustaf Fröding med den här clownrösten. Och jag förstod inte vad John Wayne tog vägen. Inte eller Harold Flynn och alla de där, för de fanns inte längre. Och Karn, ja, när han reste, han blev ju först inte mycket större än när han satt. Men alltså, han fyllde tid och rum på ett sätt som jag aldrig hade upplevt tidigare. Det var frälsningen på något sätt. Och det hade jag hört talas om, att det fanns något som hette Dramatiska Teaterns elevskola. Det var ju bara sånt som ungdomar kunde drömma om, för man gick ju först i vanliga privatskolor först. Och det här var ungefär 14 dagar innan proven. Så ringde jag upp Gösta Terceros, det var en av de här etablerade privata teaterskolorna. Telefon, man var ju mycket artig på den där tiden. Man höll upp dörrar och så vidare, och man reste sig i spårvagnar för damer. Och man sa inte, du, absolut inte. Så jag ringde upp och frågade herr Terceros om mitt namn är så, om det finns möjlighet att herr Terceros skulle kunna hjälpa mig med proven till Dramatiska Teatern. Men snälla, vad är herr Oskarsson? Han pratade, han artikulerade väldigt bra i telefonen. Jag bugade och så, men snälla herr Oskarsson, det är ju 14, tror ni att ni kan komma in 14 dagar innan elevproven och så begär att jag ska ta in er här, förstår ni? Vi har ju hundratals elever som väntar bara på det, och de har gått 2-3 år i din skola. Ja, men jag har alla proven klara. Så bara om herr Terceros vill ägna några minuter, bara lyssna på dem, vad ni tycker. Ja, kom ner då, så bestämde vi det. En tid, och jag cyklade ner, jag bodde på Söder och han nere på Kornhamnstorg. Och jag hade ju inte ett prov klart, inte alls. Jag hade fått lära mig i skolan att jag hade ganska vackra tänder förresten på den tiden, så jag kunde le. Jag hade märkt att om man log så där till en del dumma vitsar som en del lärare berättar, och så kunde man få lite bättre betyg och så vidare. Så att jag hade lärt mig en sorts överlevnadsprincip. Så att min artighet tror jag. Och just att använda sig av att ljuga. Det hade jag, för jag kunde min pappas namnteckning till exempel. Han lappade ju till den, så att det fanns ju inte varken rum eller tid längre. Då man kom hem med sina underkända skrivor. Jag klarade inte det. Jag var tvungen att skriva hans. Ja. Mm. Så det hade. Så att sanningen var elastisk. Och så kom jag dit till honom och då var jag tvungen att berätta det. Att jag har inte varit sanningsenlig. Jag hade tänkt på
Peer Gynt utav Ibsen, för det var ju vanligt inträdesprov, alltså Bockritten där, det hade jag tittat på lite, ja, men de andra visste jag inte om. Ja men snälla herr Oskarsson, vad är ni för människor? Men herr Tersel, sa jag, jag har en dikt här som är Klankrovapiski. Ja, får vi höra på den då, får du höra, varsågod. Och så började jag läsa den där. Och jag märkte att det blev tyst i rummet. Hans oroliga gång fram och tillbaka. Hans nervösa fingrande på saker och ting. Det började upphöra. Och jag förstod att nu var det någonting som var på gång här. Och sen så karl hans, efter slutet så tog karl ett tag sådär. Ja, vi kanske ska försöka i alla fall. Så han gav mig 10 lektioner där. Det fick jag betala själv. Jag har ju tjänat ihop som springpojk under sommaren där. Och på sig så 10 lektioner så åkte jag in. Men hur lärde du dig att sköta efter en gård? Ja, det hade nog min pappa lärt mig. Han var ju väldigt praktisk lagd och sådär. Och vi fick komma ut tidigt på byggena. Och min tvillingbror och även min äldre bror. Och man drog ut spiken ur brädor som skulle återanvändas och så vidare. Och allt det praktiska, hugga ved på somrarna och så där. Och fiska och jag var med och jaga. Vi höll aldrig gevär, men alltså han var jägare också. Det är en ritual. Man ska ta en först och så där. Det var ju enklare att ta tag i det där, men att sitta i skolbänken och lära sig och koncentrera, det var ju för oroliga för. Men det här var ju mera handfast, det gick bra. Allt det har jag honom att tacka för, och hans envishet. Han är på sätt och vis en monumental figur. Han blir det. En monumental figur i mitt liv ändå, på gott och ont. Men vad hände sen han fick reda på att det hade kommit in? Ja, han ringde min, som det heter, modersmålslärare då, och frågade... Per, han har provat till Dramaten. Och då den här modersmålsläraren, han var väl också lite imponerad över att jag hade kommit in där då. På skolan, så han sa, ja Per, det är den bästa elev jag någonsin haft. Det var ju jädrans lögn. Men var du liksom rädd och hade väldigt stor respekt för honom även i vuxen ålder? Ja, skräckslag nu för honom. Så. Även i vuxen ålder? Ja, nej. Det var jag väl inte så... Det var jag inte. Men sa du vad du tänkte när du träffade honom i vuxen ålder? Nej, då var jag... Hade jag själv fått så mycket vatten på min kvarn så att den snurrade fint och... kände mig inte längre som en nolla utan... Och jag visste också att han var stolt över mig. Han var en stor skämtare och härlig att höra med sina historier som jag lärde mig också, och hans timing och sånt där. Ja, mycket av honom, det som jag märker när jag spelar teater, det är mycket, mycket hans röst och så där, och hans sätt att röra det här. Han stod ju ofta så lite sådär, lite sned i axeln var en så när han gick och så där. Det tog jag an så där, eller antog det i mina rolltolkningar ibland. Såg han det? Nej, det var det, vet jag inte. Däremot har en av mina hustrur, jag har haft flera sådana där, alltså min första hustru sa att vid ett tillfälle, men långt senare, i handelsresandets stöd, jag såg din pappa hela tiden, så. Det var ju inget roligt, tycker jag, för jag trodde att jag var lite originell, så hade en egen, det hade jag väl också. Det var ingenting medvetet? Så att du gjorde honom med tanke på din nej, pappa? Det var det. Men jag märkte det vid det tillfället när man försökte hitta nya vägar inom skådespelandet. Man körde fast och sådär. Så försökte jag vid något tillfälle på Dramaten, jag var på gästspel där, att skulle göra någon sorts alkoholiserad ryss i Ostrovskis skogen. Det var Järgård jag som spelade mot varandra. Men jag var alldeles för klen och sånt där. Jag försökte att lägga ner röst och få ny röst. Men då märkte jag att det var mycket av hand. För strax efter så gjorde jag någonting som hette I väntan på Godot, en av luffarna där. Och där sa jag, där var det mycket av hand. Men det var fint. Ja, för att där fick jag plötsligt rösten på ett rätt sätt. Och med den schablonen fortsatte jag ta så. Men nu har jag kanske lämnat det lite grann. Men lite då och då. Kom igen.
Men när var första gången du kände den här att du hade en publik framför dig? Var det när du läste den här dikten ute i skärgården? Runnare, ja, just det. Runnares dansbana var den förnämsta då. Den slog ju Sandhamns dansbana vid de tiderna. Det var 1944. Så den slog ju den. Det var en enorm publiktillströmning dit. De har vinkat in Edvin Adelsson. Han skulle bli prisutdelare där. Och så var det publikens kabaré. Fick vem som helst då kliva upp på den där lilla utomhusdansbanan. Eller på en liten estrad där. Och jag hade ju lärt mig då. Jag hade ju imiterat min första lärare då. Manne Grynberger som... Det var ju hans paradnummer... Clown, klopp och pisk utav Gustav Fröding. Kommer du ihåg den fortfarande, eller? Hur låter den? Ja, det var på nattcaféet i National. Ett nöjets paradis med syndafall. Förbjudna frukter och den ledde Satan. I maskopi med evor ifrån gatan och gamla Adam själv. I månggestalt av nattflanörer från Berlins asfalt. Och gamla Adam sladdrade och drack. Och levde rövare bland glas och brickor och slog sig lös bland illa kända flickor. Söp sig full och var tjot som back. Min vän och jag, vi suttit i en vrå, drack upp ömiskt öl. Och hörde på, jag såg på hur slödder strömmen genom dörren drog. Och pöbelbränningen i salen slog. Och hörde på hur clownen klopp och fisk i. Förtroligt stämd, doftande av whisky, berusad, öppenhjärtigt vemosöm, förtalt om sin kärleksbrustna dröm. Vad tyckte du om elevskolan? Nej, jag tyckte inte så mycket om det. Jag tyckte om fäktningen, ballett och rörelse och sådana där. Och vi fick lära oss med hälsa med stora hattar och plymer och sådär, men själva... Vi var billigt arbetsmaterial för regissörerna. De var ständiga strider mellan lärarna på skolan och så regissörerna. Ja, men det var väl en väldigt bra skola att få spela på kvällarna och se de andra. Det brukar alla andra skolor spela. Det var bra. Det var bra att sitta, och vi fick sitta på smyga oss in på tredje raden där elevskolan var förlagd i där marmorpalatset nere vid Nybroplan. Mm. Där kunde man smyga in och sitta och titta och höra på de här och upptäcka. Herregud, Inga Tiblar. Hennes röst var så underbar då alltså. När det var så hemskt tidigare. Hon har ju, då hade en liten särigen röst. Men... Tycker du hade hemsk röst? Ja, då, som 15-åring när jag tittade på den där. Men sen Lars Hansson till exempel. Och man åt ju allt detta. Jag fick ju ta ner... John Garfield var ju han, den evige gangstern, och väldigt bra skådespelare amerikansk. Och alla de här Humphrey Bogart som hade kommit upp på min lårstör och sådär, så det får man inte ha. Hade du dem på lårstör? Lårstörren, så fortfarande följde de ju med mig då. Men det fick man ju inte ha, det skulle inte vara det. Men då blev ju Lars Hansson och de stora, det blev ju de som blev idolerna. Kaka. Per, nu ska jag fråga dig en fråga som du säkert aldrig har fått av någon kamrat förut, men från massor av privatmänniskor. Hur känner du dig efter den här stora succén? Och hur känns det att läsa alla dessa underbara recensioner? Alla dessa rosor som har dinglat ner över dig? Jo, tack. Det kändes ganska bra. Det kändes rätt så lugnt och skönt, gjorde det. Det är väl första gången, åtminstone de tidningar som jag har läst, där recensenterna var överens om att det var bra, mycket bra. Det kändes väldigt fint. Så kanske jag får ripostera då med den frågan till dig. Hur känner du dig? Vet du, jag brukar svara så här när någon frågar mig om det. Att dagen efter en premiär, om man då är så modig som man läser recensionerna och de är fina, då känner jag mig ungefär som jag gjorde när jag var barn. Och jag fick på mig en alldeles ren, nystruken sommarklänning. Du berättade ju då om hur din pappa var.
Ja. Hur har du varit som pappa, tycker du själv? Förfärlig. Ja, jag har inte slagit. Nej. Det har jag gjort. Det har jag inte gjort. Det vill jag inte göra, för han kunde ju brusa upp och ta till nävan ordentligt. Men det var det enda som jag väl förstod jag inte skulle göra. Det kunde jag väl hända att någon gång så gjorde jag väl det, men det är mycket, mycket sällan. Men däremot visste jag ju inte hur det andra skulle ske. Alltså, hur man skulle fortsätta att tala med dem och sådär. Det fanns inga förebilder hemma. Så, okej, det är klart. Ska vi ta? Men nu har du bra kontakt med alla barnen, verkar det som. Ja, det har jag. Men fortfarande hänger ju där i. Jag är ju inte någon sån där riktigt gosig farfar eller morfar. Det är jag inte. Det. De barnen kommer hit ibland så vidare. Jag tycker det är skojigt att leka med dem. Så du är inte som i den där filmen Kan du vissla Johanna? Nej. Är du inte? Nej. Men som jag inte har den där uthålligheten. Jag har inte den där sociala vanan. Jag är en lytt person i det fallet. Och det sitter i, det får jag leva med. Och det är sånt som är vi... Men jag vill inte ha det ogjort. Jag är väldigt glad över att de finns, alla dessa barn. Det, och barnbarn. Mycket glad. Det berikar livet kolossalt. Du vill inte ha sådana där, det är vanliga pepparkakor. Det är lugnt. Smaka. Jag pratade med din pappa förut och frågade honom hur han har varit som pappa. Och sa att han hade varit... Ja, du använder inte ordet värdelös, men dålig, sa du. Vad säger du? Det är hans uppfattning, det får stå för honom. Ja, men vad säger du då? Var det okej som pappa? Eller var det okej att ha honom som pappa, kan vi säga? Ja, jag tycker det, för att... Jag menar, Per kom in i mitt liv när jag var typ 7-8 år. Mm. Och jag då med ett brinnande djurintresse och han med stor gård. Du vet inte om att Tati är adopterad av Per. Ja, visst. Så, det, så för mig var det helt suveränt att komma upp till en stor herrgård där det fanns hästar och kor och höns och allting. Va? Så jag hängde ju... I byxbenet på honom runt i laggården överallt. Det känns väl bra, Per, att höra. Jag blir alldeles rörd. Jag blir alldeles rörd över dessa lögner. Det är inte lögn. Nej, jag tror inte alls. Men jag blir väldigt glad att höra det. Du har ju varit ett jättestöd för mig. Vad säger du då? Pappa kan vara lite rolig. Men jag älskar honom som han är. Det gör jag. Hur är han när han är lite rolig? Ja, han skojar. Och, ja, ibland så... Du menar att han är rolig? Alltså. Ja, han är rolig. Det, tror jag. Men han tar emot folk på ett speciellt sätt och är väldigt hjärtlig och öppen. Jag tycker om att Per är öppen. Jag tycker mycket om det. Det underlättar i många situationer. Sen kan det hända, det kan ju finnas vissa tillfällen när man är bland folk som Per plötsligt börjar prata om saker som man helst hade velat hålla tyst om. Till exempel. Men hans öppenhet och ärlighet, rakhet tycker jag mycket om. Det underlättar som sagt i en samlevnad. Ja. Men var är du född någonstans? Inte på landet väl? Jo, då, på riktiga landet. I Törrboda. Metropolen. Ja. Och när träffades du och Persson då? Vi är lite osäkra på det. 72. Ja, 72 eller 73. Ja. Jag inte svara på det. Ja. 72 måste det ha varit. I vilket sammanhang då? Teater? Ja, en film. Vi spelade tillsammans en film. Det var en co-production mellan tysk och svensk film. Det var nog mest svensk, fast det var inlånade tyska skådespelare. Mm. Spelade ni mot varandra? Eller? Ja, det gjorde vi. Mm. En kärleksscen hade vi till och med. Det var banalt och sen blev ni kärlek. Och jag kom då direkt ifrån, jag hade bott i Spanien i 10 år och kom då nyförlovad, nyskild och nyförlovad. Och träffar Per och det bara slog gnister om det. Men hur mycket kände du till om Per då när du bott utomlands? Jo, det gjorde jag ju. Det gjorde du. Ja, och det märkliga var att det var min dåvarande fästman som var amerikan som hade skickat mig. Han hade sett Vaxdockan med Per.
Och han skickade mig till Sverige och sa, du måste ju ta den här rollen. Det förstår du ju, att få spela mot Per Oscarsson. Ja. Så snor han hela tårtan då. Sen kom ju jag inte tillbaka någon mer. Men du sitter här ett par timmar varje dag? Ja, då minns du. Men vad skriver du? Håller du på med just nu då? Ja, just nu så försöker jag väl igen. Om det är 10:e versionen ut så får vi ju biografiskt alltså. Mm-hmm. Jag kan vinkla på en annan. Ja, hur långt har du kommit då? Ja, nu har jag på, står jag väl på startlinjen igen på sidan 1 då. Men det har ju tagit tid då att bli en hygglig skådespelare. Så ska då, jag vet ju inte, det kan, jag har ju inte så lång tid kvar så det kan ju omöjligt ödsla så mycket tid på att bli en bra författare, och jag vet inte om jag någonsin blir det. Jag vet. Jag är fortfarande så osäker på vad jag ska bli. Du säger att då får du kämpa lite med det här. Kolossalt. Och så vet man att du anses vara en oerhört begåvad skådespelare. Varför satsar du inte mer på det då? Jag kanske kan syssla med båda delarna. Jag trodde inte att det skulle kunna gå att kombinera det där. För att det ena skulle bli lidande på grund av det andra då. Men det kanske går också. När jag var i hetluften så där riktigt, man sökte efter former. Det gör man ju kanske fortfarande, men inte så intensivt. För nu har jag vissa schabloner som jag går i när det gäller skådespel. Men sen är det så oerhört mycket tid som går till spillo bara. Och jag har för mycket kreativitet inom mig för att bara kasta bort det. Och då blir det det här. Mm. Då blir det det, tycker jag, det här. Det. Vad menar du när du säger att du går i schabloner? Hur menar du då? Ja, det är vissa, ja, man kan säga manér eller man vet ungefär hur jag ska förhålla kroppen och hur tänkandet ska vara. Ibland så missar jag det, och är den största och sämsta amatör i världen. Det är hemskt, men jag vet ungefär hur när jag ska vara så jag är som bäst. Men där fortfarande är det naturligtvis stora svarta hål som jag ibland lyser till, och jag upptäcker att det här är något nytt. Det har jag aldrig upplevt i mitt liv. Så livet har ju alltid verkar som det har nya maträtter att sätta fram på bordet. Men det är ändå mycket då. Det är inte den här som man gjorde förr. Man satt i mörka rum och som Stanislavski då satt och funderade på rollen från den första födelsen, förlösningen och fram till vuxen ålder och sånt där. Och jag gick i scenkläderna ute på gatan, sov i dem, för jag trodde att man skulle kunna hitta karaktären. Men det var svårt. Du ser lite sulten ut. Ja, tycker du att jag verkar magrare än jag brukar? Ja, brukar jag tycker vara. Nog det. Ja. Är det meningen bakom det hela? Ja, det är det ju. Det är ju glad att du säger att jag verkar lite magrare, för det har varit ett problem för mig. I början av den här inspelningen så gick jag ganska hårt in för diet. Jag blev så väldigt matt. Och man ska ju inte vara den här jag-personen i svält, utan man ska ju spela den, och då ska man göra medvetet. Och då går det inte att svälta för mycket, men jag håller en viss diet, det gör jag. Jag har fastat 3-4 dagar. Och levt en kortare period på det som gjordes väldigt stor sensation av här i Sverige en gång, när jag gjorde en liten ferietur mellan Göteborg, Oslo och så där Markens gröda. Men det blev man ju inte fet utav precis, men jag fick inga hallucinationer eller så syner som den här figuren i boken gör.
För huvudrollen i filmen Svält fick han 1966 priset som bästa manliga skådespelare på filmfestivalen i Cannes. Det är väl ändå något att vara stolt över. Självklart var jag stolt över det. Visst var det. Och du var där nere i Cannes och du gick upp för trappen med alla kändis och allt sånt. Ja, men det var ju inte alls då jag hade räknat med. Jag tyckte det liksom gick på löpande band bara. Jag trodde man skulle kunna hålla tal för mig sådär. Så man skulle vara ett riktigt festföremål. Nej, man bara ställde sig upp där och får ta den där. Den bilden så. Kan du väl krama och kyssa Sofia Loren på handen och sådär. Och så bort med nästa och så nästa. Så, vad fan är detta för någonting? Det var ingenting. Jag ska åtminstone ha något minne så jag stal åtminstone badrumsmattan från hotellet där jag bodde. Så jag hade någonting att hemma och visa att jag har varit i Cannes och vunnit. Hade du då liksom tanke på att nu flyttar jag nog till Hollywood? Du var till och med i Hollywood. Ja, det var en gång där. Med Sam Peckinpah. Han var ju berömd, ganska våldsamma filmer han gjorde, men han var ju skick. Så det fick jag. Och jag trodde jag skulle bli miljonär omedelbart. Men jag fick gärna stålet gage. 11 000 kronor. För 11 dagar. Så det var 11 000 kronor. Då hade man ju hört att Bibi Andersson fick 250 000. Vad fasen, det är ingenting. Men det var första gången då. Så. Men var det någonting du gärna hade... Du hade gärna sett fram emot en... internationella det var visst var väl det, för det var ju att komma in i den här cowboysvärlden och bli stjärna där och så mycket pengar naturligtvis. Det var ju inte att säga nej till. Men jag märkte att det går inte. Jag platsar inte heller. Min engelska jag är så beroende av språket att det löper lätt. Och att jag kan ta vilka ord som jag vill och så vidare. Så där även att jag behöver inte strikt följa de givna replikerna. Och, men det var mest utlänningar du fick spela, eller du fick liksom spela? Ja, men ändå, jag klarar inte det. Så att det blev slut med det. Men det är inget du skäms över, utan det var roligt. Och en del skäms jag mycket över. Ja, det är mycket jag skäms över. Lite stolt över. Men det kan vara bra att det finns något som man är stolt över. Ja, säg något. Får höra nu. Jo, jag tycker om Kan du vissla Johanna? Det tycker jag är en söt, både fin historia och bra jord. Och jag är inte dålig där. Du är inte dålig där? Nej. En, det är en alltså. Kan vi kanske... En till kanske? En till. Jag tycker polisserierna ibland, alltså i vissa scener där så är jag bra. Vissa scener så är jag bra. Det kan finnas något ett och annat, men det... Varför ska vi prata om mig hela tiden? Hur gick det på lasarettet i Strömstad? Ja, det var ingen app. Inte Lysekil heller. Och Gryt har inte hört av sig ännu. Du, jag har honom. Ja, han står här på listan. Han har en röd Saab 95. Årsmodell 75. Han heter Lars-Erik Ruben Rubensson. Men du, här är adressen Näsinge Strömstad. Ja, men det är fem. Han har två adresser. Han är troligen skriven i Näsinge och bor i Uddevalla. Bingo. Vad sa du? Vi har honom. Ja, ta det lugnt. För att det är inte säkert att vi har ingenting på honom. Det kan man ren slump här. Han kan vara lika oskyldig som du och jag. Hur lär du in en roll? Är det mening för mening eller replik för replik? Eller hur tar du in den och hur kan det komma sig att det låter så naturligt när du säger det? Ja, det är väl det jag håller på och letat efter i över ett halvt sekel. Att bli så levande, så äkta som möjligt. Men sitter du här uppe på kammaren då? Eller? Ja, jag går ute och ropar, eller går och står i lagen och ropar så för att inte störa hustrun här nere. För ibland är det inte så väldigt bra isolerat. Men för att pröva. Nej, jag är väldigt snabb, går jag nog på numera. Pröva det sen hur den här karaktären ska vara. Så, om den är
Det beror på om det är lustig eller sånt där, eller fin och sådär, eller en lite tänkande människa, eller en resonerande människa, eller som den lilla, lilla fina. Andreas Blekham Nosen, ja, 13-årsafton, ja. Ja, du är ju en liten barn, så. Fan, förstår du det? Det är... Fan också om jag bara ägnat mig åt språk och vetenskap hälften av den tid som gått åt och björnjakt och fäktning och dans och sånt där. Tänk mig ägna mig åt konst och vetenskap. Ja. Tror inte det här blir bra? Jo, du hade utan tvivel fått ett förträffligt huvudhår. Tror du var bra för håret? Ja, du ser, det vill inte krusa sig i spetsarna. Men det klär mig, tycker jag inte. Åh, förträffligt, som en lintott på en spinnrock. Och jag hoppas en gång få se dig med en hustru som tar dig mellan knäna och spinner slut på den. Nej, fan, nu rider jag hem. Nej, jo, bara... då, fan, det här går inte. Men var hittade du den någonstans? Jo, det var en kamrat till mig, så jag var 11, 12 år. Och han kunde härma ett barn så väldigt bra. Han spottade och så där, och vi hade väldigt roligt. Han stod på torget på kvällarna och vi gänget och samlades runt om. Vi vred oss utav skratt och jag tyckte han var så fantastisk. Och det måste jag ha absorberat undermedvetet det där. Så när vi skulle göra den en gång nere på Stadsteatern, 13-dagsafton, Shakespeare då. Så då plötsligt så fanns den där. Den där, tog jag fram den. Det var det så för regissör, vad sa han? Det var han, Sjöberg. Ja, han var mycket förtjust, mycket förtjust. Men det var ju också så jag ibland tyckte att det här med scenen är inte alls bra. Det heller. Jag har något annat istället att komma med. Då fann jag ut någon sorts filosofi. Att människor skulle vara så oerhört snälla, så kolossalt snälla. Så att aggressionen var farlig, för jag var väldigt, väldigt aggressionshämmad. Så jag får ut till skolor och till morgonsamlingar och frågade om jag fick göra det. Från 100 lapp, för jag måste ju leva också lite grann då. Jag var gift och hade barn också. Min hustru då var så mycket lojal mot mig. Och trots att jag sa till henne att nu ska vi, en dag sa jag till henne, nu ska vi upphöra med all sexuell relation. För jag hade läst någonstans att 12 års avhållsamhet ger extra kraft. Det varade i ett dygn. Nåja, du försökte. Men sen lät jag mig till det där. Jag höll de här morgonsamlingarna och allting. Så jag lät mig hyra till övertalet till med ABF. Jag slutade en sån där turné på konserthuset i Göteborg. Och då stod det där vid recensionen. Ja, Oskarsson talade om mänskliga relationer, men vad han talade om, det begrep vi inte, men han såg så snäll ut. mitt framförande var så att jag måste också utstråla godhet. Som en sorts schablon, Kristus alltså, sådär. Aldrig något hårt ord eller säkert, alltså det var lugnt och sansa sådär. Men det är klart då, så länge jag höll mig i storstaden och runt om där, då kunde jag efter 10 minuter, för mera material hade jag inte så. Då fick jag mothugg och sådär, och det är ju bra och gick så. Men när jag kom ut på landet där folk inte var debattvana, 10 minuter var alldeles tusen. Så jag skämdes, jag förstod ju att det här går inte längre. Jag måste ge upp. Så det är också en bit i det hela. Och min hustru, dåvarande hustru var lojal, körde mig omkring och sådär. Och till olika platser. Och jag låg i, jag hade en sån här skåpvagn. Jag låg där bak och vilade, för jag skulle vara utvila. Hon körde. Det är rena farsen. Men var ju seriöst. Men man tog ju på allvar. Väldigt allvarligt. Kan du komma ihåg när du började kunna se dig själv med sån distans och självironi som du numera har? Du kan ju berätta om det själv. Det var väl vissa ögonblick även då kanske att jag som blixtrade till. Men inte så... Jag inte nådde vad som hetas då, var det bara... Då var det bara ute på... Då visslade granaterna om, men då hade man inte till det. Men nej, jag kommer inte ihåg det.
kommer successivt. Den här trappen har vi säkert gått många gånger på. Och då hade vi små selar, bjällror på. Och så var det en barnjungfru med så här dubbelknäppta en rock förstås. Pappa har ju byggt det här huset då. Ja, men 28 kom vi väl hit? Nej, 27. Men alltså bodde vi bara... Håll! Nåja, hur länge bodde... Nej, men 27... Nej, jag har kollat de där pappren, Björn. Ja, jag ger mig. Ja. Berätta. Ja, ser man fönstren också, att... var ni bodde? Ja. Högst upp och sen ovanför halvmålen. Det var etagevåning vi hade, va? Ja. Men här, allra över så var det en salong. Ja. En väldigt fin salong var det. Ja. Och här närmast var det, minns jag att det var en garderob som var lite otäckt så där. Ja. Där bodde, om det bodde häxor och någonting så. Men ja, där hade vår äldre bror ett underbart... Det kanske var han som påstod att det bodde häxor, för han hade ett underbart fint plåtfartyg. Det var så avundsjuka för det. Sen blir det Moravägen, Ockeby, va? En fin villa med panoramutsikt över hela Mälaren. Det var ståndsmässigt. Ja. Det är både kokerska och barnsköterska, va? Men så fick ju mamma cancer, va? Mm. Och dog 33, vi var 6 år gamla. Mm. Så mamma bodde också i det här huset? Ja, då, ja. Vi har ju väldigt få minnen utav vår mamma. Hon fick blodpropp också förutom vid cancer. Och det var en villa i 3 våningar. Och hon, när hon skulle gå ner från trappan så använde hon Per och mig då som käppar och stöttade. Men det här att ni då i alla fall var tvillingar, ni hade ju varandra. Det blev ju så att vi blev ju... väldigt fästa vid varandra i och med att vi var så pass nära varandra i ålder. Men vi slogs ju ibland också. Ja, kolossalt. Kommer du ihåg? Fortfarande en knoga här som är instånd, för han duckade så att jag slog i skolväggen. Per skulle slå till mig och jag duckade och när du slog in i väggen. Ja, jag slog i väggen. Och jag tror att du bröt ett mellan hans ben. Ja, den gick sönder det. Ska vi dricka en kopp kaffe kanske? Ja, det sägs att det ska bli en kopparskylt där. På allvar? Va? Nej men skatt, jo men har vi... Jo man... Jo, det vore väl lite fel? Nej, jag skojar med det. Hur upplevde du då som bror till Per när han... När det här hände i Hyllans hörna och när han stack iväg till... Var det där någonting som du inte tyckte var något underligt och att du förstod att... Det var fruktansvärt. Jag var ju stolt över att ha en tvillingbror som det gick så bra för, va? Men det där med Hyllans hörna, det var en lördagskväll, va? Familjekväll. Det var annandag jul eller så. Annandag jul var det. Dag 1966. Och du vet, jag tänkte, jag kallsvettas. Men vad är det? Och jag ringde min syster och bror, telefonen gick varma där. Ja, jag måste ta en whisky, säger Inger. Ja, jag med sig, för jag tänkte, hur långt går han? Jag trodde att han skulle klä sig helt naken, va? Trodde du verkligen det? Ja, jag tänkte, vi är lite halvtokiga bägge två. Var en på sitt sätt. Men så att, jag var ju glad att han behöll kalsongerna på, va? Och... då kändes det inte bra, och denna folkstorm som blev utav detta, va? Nej. Höll du tyst om att du var tvillingbror då, eller? Nej, det var ju på bygden, va? Men då pratade man inte gärna om att man var... bror till den där. Förnekade min existens. Förnekade släktskapet då. Men det finns ju avigsidor också, som den här historien i Göteborg när du flydde teatern och åkte till Tyskland och bara övergav det hela. Det var ju fruktansvärt, Pers. Har han blivit tokig? Han bara övergav det hela. Och Karin Kavle var ju som en mor för honom. Hon var ju fantastisk. Och efterlyste det i radio. Det var fruktansvärt, alltså. Vad har det tagit åt här? Och vi, pappa och vi barn, vi led ju väldiga kval, som du förstår, va? Men var det för uppståndelsen, eller var ni oroliga för honom? Ja, han levde ju så...
så in i Hamlet. Ja, de visste ju inte om jag levde eller inte. Han var i Hamlet själv. Ja, men, går han ta livet av sig? Ja, men du vet hur fantasin skenar iväg. Då var vi allvarligt oroliga. Och så var det också det andra lite grann. Vi skulle göra om Hamlet, transformera det till radioteater. Och med den här scengestalten jag hade och så, som var väldigt fysisk, så var det omöjligt, trots att jag kunde mycket radioteknik, men det gick inte. Jag funderade mycket allvarligt på att bryta och stjäla bandet sedan, elda upp det där. Men fast det tycker jag låter väl logiskt. Jag tycker inte det låter något konstigt med det. Det var logik allsammans, men det var bara det att vi levde i skilda världar. Därför kunde inte Björn och min pappa och de förstå det där. Vi hade inte den kommunikationen. Vi hade ju inte det hemma, tyvärr. Men får jag fråga det här nu som Per säger nu, om att han uppfattade vid ett tillfälle när er mamma berättade någonting, så skrattade du till så förtjust som om du hade förstått precis vad hon menar. Och från den dagen så var det så att Per tyckte att hon nog vände sig lite till dig när hon berättade någonting. Är det här någonting som du tycker att, om du är riktigt ärlig, tänker efter ordentligt, har uppfattat? Nej, men jag har ju försökt, försökt hitta. Ja, det där är fantasi. Nej, men vänta, det kanske är fel. Jag har bara försökt, i den oro jag har, så har jag försökt hitta orsakerna till detta. Jag har ju blivit, min rädsla har ju gjort att jag har blivit väldigt intresserad. Jag tittar ju på människor och sådär, undrar varför de är sådana, och jag tyckte jag känt igen, försöka spegla mig själv, och varför Björn sådan, varför Rolf sådan och så vidare. Så har jag ju kanske intresserat mig mera för det, och försöka hitta kanske någonstans i djupet utav en människas uppväxttid, så finns ju några svar, finns svaren för det där. Och en möjlighet är ju det där, när jag tittar på fotografier, så det är ju alltid lite mer utåtriktad, jag sitter lite i skuggan så där och inte. Men se hur vi har levt sedan då. Jag vet, rent inbildning så. Ser du? Ja. Nej, men det gjorde oss besvikna när Per började överge skådespelarvana. Men varje gång man pratar med honom, och nej, nu har jag fått det, då tog man tag i varje halsduk. Då blev man glad, för det var där han hörde hemma, va? Och jag blev så glad varje gång, eller när vi träffade, ja, jag har gjort det. Och får inte tala om det här kommissarie Jörgensen. Och, ja, nu är Per tillbaks alltså. Och så, nej, för jag har ju aldrig trott på hans skrivande, men jag förstår att han trivs med det. Och det är det viktiga, att han trivs med livet, va? Mm. Man får inte vara segertippad, man vill bara tro att han ska vara skådespelare hela sitt liv. Det finns ju annat här i tillvaron. Men jag är stolt över dig, pojken. Ut på havets långa vågor simmar vi nu arm i arm. Svala havet släcker lågor, solen tände i vår barm. När du steg ur havets skyte, följ upp för din skönhet ner. Men förlåtligt om jag skröte, ner med sist dig icke se. Krust ein doss.